I en bägare finns det 250 gram saltvatten och salthalten är 5,2 procent. I en annan bägare finns det 450 gram saltvatten. Där är salthalten 2,5 procentenhet lägre. Innehållet i de båda bägarna blandas i en större bägare. Vilken salthalt får blandningen? Och Det vi ska hålla koll på här det är att mängden salt inte förändras. Och Vad menar jag med det här då? Jo. Jag har ett antal gram salt i den första bägaren och jag har ett antal gram salt i den andra bägaren. Och När jag blandar de här bägarna med varandra, innehållet i dem, så kommer mängden salt att bli summan av de här båda mängderna som jag har i första, plus andra. Det blir inte mer salt, det blir inte mindre salt, det blir lika mycket. Så mängden salt ändras inte. Så det här är egentligen en kemiuppgift. Så jag börjar med att skriva här bägare 1. Jag har 5,2 procent. 5,2 procent är lika med 0,052. Och så sen för att få veta hur många gram salt jag har så tar jag den här andelen 0,052. Och multiplicera det med hur mycket salt som finns. Alltså 250. Och jag kan skriva här då att det blir... Och så räknar vi det här. 0,052 gånger 250. Och det blir 13 gram. Så 13 gram salt har jag i den första bägaren. Och i bägare... Där har jag då 5,2 Minus 2,5 procentenheter. För det var ju... Där är salthatten 2,5 procentenhet lägre. Så jag räknar ut då 5,2 Minus 2,5 Och det är... 2,7 procent salt. Och 2,7 procent är lika med 0,027. Så jag tar det här 0,027 och gångrar med mängden då, eller massan av hela vägarens innehåll. Det var 450. Så jag tar 450 och multiplicerar med 0,027. Och det här blir 12,15 gram. Så total mängd. Vi kan skriva så här. Total. Massa. Salt. Det är då 13. För det var ju innehållet i den första där. 13 gram. Och innehållet i den andra det var 12,15 Så 13 gram plus 12,15. Och det här då blir 25,15 gram. Så där. Och då har vi total massa också. Hur mycket vägde Innehållet i de här bägarna. Den ena vägde 250 och den andra vägde 450 4567. 4, 5, 6, 7. Det blir 700 gram. Så andel här då är lika med delen. Det hela. Lika med 25,15 genom 700. 25,15 delat med 700. Och det här då 0,0359. Jag ska avrunda till tiondel procent. Procentsiffran har jag här. Tiondelssiffran har jag där. Nian säger att femman ska höjas till en sexa. Så det här är ungefär 0,036. Alltså lika med 3,6 procent. Så svar. Salthalten blir 3,6